Alice Bakunke, vad kände du kring de här prisdagarna? Nej, men jag kände stor glädje. Först Bartoli, denna fantastiska operasångerska som jag dels lyssnar en hel del på men också har läst mycket om. Det arbete som hon gör när hon forskar och hur hon lyfter kulturarvet och problematiserar och hela hennes person. Hon är ju en inte helt likformad människa, utan hon sticker ju ut och tar debatt och diskussioner. Så att först den glädjen, och sen en ytterligare glädje att det är Max Martin. En glädje blandad med stor stolthet. Denna fina människa som är så otroligt jordnära, som också vågar gå sin egen väg och inte är som alla andra, och är en av världens absolut mest framgångsrika producenter och låtskrivare. Ja, vad ska man säga? Jag ser fram emot Polarpriset i juni. Vi fick en väldigt, det var en väldigt hyllning då, speciellt till Max Martin, väldigt många stjärnor som hyllade honom där i videon, det var helt enormt. Vad har din relation till Max Martin? Ja, min relation, jag har en liten, smal, privat relation därför att på 1900-talet när jag flyttade till Stockholm så umgicks vi lite i samma kretsar. Så den är gammal, men jag ser ju samma människa. När jag mötte honom senast i somras, ett kort möte över en lunch, då såg jag att det var samma Martin som då på 1900-talet. Så det är den relationen. Sen annars, den stora relationen jag har till honom är ju genom de låtar som har satt sig och som jag tycker om att digga till. Och i den här hyllningskören, en hyllningskör utan dess like, att samla alla dessa stjärnor som talar och öser kärlek över en människa, det har nog inte gjorts för, tror jag inte. Och när Justin Timberlake bara säger han är en mästare, vi tar oss till det förlovade landet, då var det nästan så att det kom en liten tår. Verkligen. Hur skulle du, snabbt när du ska åka iväg, hur skulle du beskriva Max Martin? Ja, jag känner ju inte honom, men om han är som på 1900-talet och som han bekräftade den här lunchen, så är han en väldigt jordnära, oerhört begåvad, klok människa som tar sin talang på stort allvar och kompromissar inte med den. Har du någon favoritlåt? Oj, nej, jag vet inte, ja, det har jag väl säkert, måste tänka. Nej, men många. Hans låtar är många, är favorit att dansa till. Och, ja.